välkommen till Övrigt Lost, den svenska ölkanalen. Nu ska vi dricka en Forager Brewery Collab tillsammans med Funky Fluid. Polska helt enkelt. Unrestricted, det heter det inte. Unregistered. Ah, skit i det. Läs. Så, bra. Double Dry Hop, Triple Napa, 9%, 21 BLG. Fourth Anniversary Collaboration Series. Ska vi se vad det står på? Forager, det är väl de som har gjort den då. Ja, där som står där. Is one of the most hyped up US breweries. Okay. Who specializes in heavy imperial stout. We are launching our collaborative diet with Tropic Napa, double dry hopped with Eldorado, Mosaic och HBC 630 Cryo. Spännande. Är något mer jag måste säga? 8-10 grader. Spot on fucking. Jag har en bisittare, men hen behövde gå och ja, hälla ur. Den är jättegul. Nej. Det är faktiskt skitsnygg färgmässigt. Trevligt, lätt, skum. Det är så här jag vill att det ska bli. Jättegult, fint, lätt skum. Så man kan känna doften och man kan, ja, ni fattar. Trevlig, bra humlarom. Nu kommer bisittaren. Vi fyller upp lite till mäster också. Nu sa jag mäster. Det kan ju vara en kvinnlig mäster, kan det i och för sig vara. Jo då, ja. Så nu är jag, I'm back. Ja, bra. Det är samma här, det är mycket humle, det är juicigt, det är så här, du kommer få en citrus flashback. Ja, jag är så ivrig, så jag måste smaka på det. Jag gör det också. Jag känner en doft här som jag vill plocka, som jag inte riktigt... Ja, mycket citrus. Ja, det väl förstår jag. Eller, ja, obviously. Fan, det är någon ton jag inte... Fan, vad är det? Ni var ju de klassiska vita inuti en citrus. De finns ju där, men det är något mer. Fuck it, släpp det. Jag kommer att hitta det. Skål. Mm. Oj, den här är ju gräddigare, fylligare. Den har en bättre mouthfeel. Den här fyller... Ta en klunk, Tommy, jag säger ditt namn. Ta en klunk. Tänker på den gamla som jag drack förut? Den precis innan här, den. Ta en klunk här. Den här är bara 0,5% starkare. Här. Så. Sviffra runt den i munnen nu. Och så känner du. Du känner. Det blir kladdigt i hela munnen. Här har du en mer kraftig. Potent. Jag tycker det här var godare. Och det får du göra. Om det är inga konstigheter. Syns den i bilden? Ja, det gör den. Och då får du tycka. För vi har testat den precis innan. Och jag sa 4,5. Mm. Och du tycker, han är inte så mycket för citrus. Så är det. Men känner du vad jag menar? Känner du att den blir kladdigare? Den sätter sig mer i hela munnetjosanet? Att den blir... Ja. Ja, det gör det. Ja. Jättekladdig. Eller? Tycker du bara att jag freebasar? Nej, jag håller med dig. Och det är ju bra mycket mer citrussmak i det här. Är det? Tycker jag. Ja, men på ett annat sätt. För den var friskare. Den här är mer kladdigare. Du har mer mouthfeel, du har mer... Jag vet inte om det syns. Det kanske inte ens framgår. Den är ju väldigt... Alla dagar i veckan, inte den. Nej. Gör så här. Kolla på de här sidorna.
kolla hur mycket partiklar och hur mycket kärlek och grejer det är i den. Här har vi en grundkärleksbas liksom. Grundkärleksbas, det är ett nytt ord. Men allvarligt, ser ni det här? Grumliga eländet. Jag gillar ju Norrlands. Nu har min mobil gått i vil och läge här. Jag tycker den är supertrevlig. Jag gav den där 4,5. Den här har en annorlunda karaktär. Men jag tror att vi hamnar i samma segment. Jag ska dubbelkolla vad vi har bör... Eller... Jag behöver inget sådär. Men jag behöver... Jag har ju skrivit en fusklapp så jag ska kolla så jag inte missar något. Nej, men jag tycker att den är skitdålig. Det säger 3,5. Du säger 3,5? Ja. 3,6 kan jag säga. Ja, det är det jag pratar. Men du får göra som du vill. Men du får radera det här, Rickard. För det här går inte... Det är ingen bra film där. Jag lovar. Klipp bort mig. Balle för att jag kommer göra. Antappsnittet. 396, 520 incheck. Så inte jättemånga. Så då är den är mer uppskattad. Och den är friskare. Mouthfeelen i den här är jättebra. Jag har specialbeställt den här och hittar inte vad jag betalat för den. Det var en polsk, inte jättedyrt, 56 spänn ish, 70 kanske, någonstans där. Forager Brewery, jag har inte druckit någonting härifrån tidigare. Betyg då helt enkelt, och du var inne på det här redan. Växer lite på mig. Det är bra munkänsla, det är bra balans. Det är inget som sticker ut, men den är bra balanserad. Ja? Men allvarligt, du får säga något. Tycker du att den är bättre än det här? Nej. Men jag kommer nog... Eller jag har bestämt mig. Det kommer hamna på samma betyg. Jag sa 4,5. Jag kommer hamna på 4,5 med. Ja. Det är samma betyg. De är olika i karaktär. Och du har rätt, den här är friskare. Det är den. Den här är rundare, men den har mer mouthfeel. Och den är bra på ett annat sätt. Men jag tror betyget blir samma. Ja, det är du som bestämmer. Det är din kanal. Jag bestämmer vad jag tycker. Du bestämmer vad du tycker. Ja, men jag sa ju förut 3,5. Och du tyckte den andra var bättre. Ja, absolut. Men jag var inte sågad den där fullständigt heller. Ja, men det är inte bara kattpiss. Nej, det är verkligen inte. Nej, nej. Men det är Norrlands än Norrlands. Såklart. 4,5. Tja! Thank you.